Vi ska nu prata finansiering och finansieringsalternativ. Är det så att verksamheten inte finansierar sig själv eller att man vill växa snabbare än med egna vinstmedel kan man behöva hitta andra sätt att finansiera tillväxten. Ofta förekommer en kombination av olika finansieringsformer. Vi på Almi är experter på att lägga detta finansieringspussel. Vi ska titta närmare på lån, utvecklingsmedel och ägarkapital och deras respektive för- och nackdelar. Vi börjar med lån. Här är ett urval av de banker och låneinstitut som finns på marknaden idag. Beroende på vilken typ av företagsform du väljer så kan beloppen variera på hur mycket du kan låna. Almi har en marknadskompletterande roll och lånar ut tillsammans med en bank eller annat låneinstitut. Du kan också låna till den löpande verksamheten för att jämna ut toppar och dalar i ditt företags kassaflöde och skapa en extra trygghet. Det finns olika alternativ när ditt företag behöver förstärkt likviditet, exempelvis för att hantera utgifter innan du själv fått betalt. Fördelen med lån är att du behåller kontrollen över företaget, men företaget behöver ha stabila intäkter för att kunna betala räntor och amorteringar. Det andra sättet är att titta på utvecklingsmedel. Konkurrensen om dessa medel är ofta stor och här rekommenderar vi att du pratar med din rådgivare på Almi så tittar vi på vad det finns för olika möjligheter för dig. Det finns regionala företagsstöd, checkar från Tillväxtverket och Vinnova, verifieringsmedel från Almi och EU-bidrag för att nämna några. Vad man kan söka för varierar, så det gäller att bevaka de olika organisationerna. De fördelar som är förknippade med utvecklingsmedel är att det inte krävs någon återbetalning. Däremot är denna typ av finansiering ofta detaljstyrt och öronmärkta för vissa insatser, processer och samarbeten. Det är alltså viktigt att förstå om ett utvecklingsmedel gynnar verksamheten och ligger i linje med vad du vill utveckla. I vissa fall kan det krävas motfinansiering eller en egen insats från den som söker denna typ av medel. Den sista finansieringsformen som vi ska gå igenom är ägarkapital. Ägarkapital betyder att du själv som ägare går in med finansiering eller att du släpper in delägare i företaget. Här pratar man även om privat riskkapital som man bland annat kan hitta hos affärsänglar och riskkapitalbolag. Den typ av företag som oftast är aktuella för ägarkapital är de som har en skalbar affärsmodell med internationell potential. Fördelar med ägarkapital är att du får in extern kompetens i företaget, kompetens och kapital i en och samma person. Väljer du denna väg krävs det att du är villig att släppa kontrollen i företaget och låta någon annan vara med och bestämma om vart företaget ska ta vägen. Här ser du lite alternativ på ägarkapital och riskkapital. Det är allt från familj och vänner till affärsänglar och större riskkapitalbolag. Vi ska inte lämna ägarkapital riktigt ännu, utan vi vill belysa några punkter som är viktigt att tänka på när du tar in nya ägare. Först och främst, välj nya ägare med omsorg. Det handlar inte bara om kapital. En ny ägare blir din framtida partner. Du behöver hitta en bra kombination mellan kompetens och kapital för att gynna verksamheten och ni behöver vara överens kring målet med ägandet. Nästa punkt handlar om värdering. Det finns olika sätt att värdera ditt företag och här är det bra att ha hjälp av en ekonomisk rådgivare. Du behöver hitta ett värde på företaget som motsvarar din och den nya ägares bild av företaget. Fundera på vilka värden som ditt företag har. Finns det värden utöver det finansiella som exempelvis patent? I en förhandling med en ny ägare behöver du motivera och beskriva de tillgångar i företaget som utgör din värdering. Sista punkten handlar om struktur. Struktur är extra viktigt när ni blir flera ägare så att ni kan jobba mot samma mål. I ett aktiebolag finns en del formalia som underlättar ert gemensamma arbete. Det är handlingar som ägardirektiv, arbetsordning för styrelse och vd. Formulera ägardirektiv tillsammans så det är tydligt vad ägarna vill att företaget ska jobba mot samt arbetsordning för styrelse och vd för att se till att styrelsen jobbar mot ägarnas mål.
I fördjupningsdelen hittar du länk till Fredrik Sjövall från Hemcheck och hur de resonerar runt externt kapital. Ett nyckeltal används för att värdera ett företag och dess verksamhet och används för att få en mer detaljerad beskrivning hur det egentligen går. Med ett nyckeltal mäts nuläget mot uppsatta mål som företaget har för att veta om man är på rätt väg. Nyckeltal används som jämförelser där de olika måtten kan jämföras med konkurrenter eller resultat inom samma område från föregående år. Du behöver hitta dina egna nyckeltal som du kan följa över tiden och som du kan jämföra med företag i samma bransch. Tänk på att alla branscher är olika och har sina egna mått. Vi ska ge några exempel på vanliga nyckeltal. Kassalikviditet är ett nyckeltal som anger företagets betalningsförmåga på kort sikt. Ett företags kassalikviditet behöver vara minst 100% för att klara av sina kortfristiga skulder. Nyckeltalet kräver alltså kännedom av omsättningstillgångarna och de kortfristiga skuldernas karaktär för att användas korrekt. Soliditet är ett nyckeltal som visar hur stor andel av ett företags tillgångar som finansierats med eget kapital. En soliditet på 100% innebär finansiering med enbart eget kapital och en soliditet på 0% innebär att det inte finns något eget kapital. En analys av företagets soliditet syftar till att bedöma ett företags betalningsförmåga på lång sikt. Bruttovinstmarginalen anger hur stor del av varje omsatt hundralapp som blir över för att täcka övriga kostnader. Nyckeltalet kan användas för hela företaget, delar av det eller för olika produkter. Rekommenderad bruttovinstmarginal varierar kraftigt mellan olika branscher beroende på sortiment och prispålägg. Omsättning per anställd är ett vanligt förekommande nyckeltal och används ofta för att bedöma ett företags effektivitet. Ju högre värde, desto mer effektivt anses företaget vara. Här är det viktigt att tänka på att nyckeltalet påverkas av bland annat hur mycket vidareförsäljning företaget har, prisförändringar och hur medelantalet anställda är beräknat. Fundera nu på vilka nyckeltal som är relevanta för dig och jämför sedan nyckeltalen med företag i din bransch som du hittar på allabolag.se, hitta.se eller proff.se. Nu är det dags att summera detta seminarium och vi vill skicka med dig några punkter. Finn det unika i din affärsidé och våga ta betalt. Planera och följ upp din ekonomi regelbundet så att du kan justera priser och kostnader. Och glöm inte momsen. Förstå din budget och hur du kan minska kapitalbindningen. Ha koll på dina största kunder och leverantörers ekonomiska situation. Följ dina konkurrenter för att förstå hur branschen utvecklas. Stort tack för att du var med oss denna stund. Vi hoppas att du fått lite inspiration och nya idéer för hur du ska ta nästa steg. Ett sätt kan vara att titta på våra övriga seminarier som du hittar på hemsidan. Lycka till!